då hemma. Ja, då har vi en timme till. Ja. Seagull heter det på engelska. Vilka jävla massor. Man har en del småfolk. Arvingarna. Arvingarna. Ja, den där kärringen som vann 18 millar. ja. Och då visste inte hon dottern att hon skulle få någonting. För morsan hade inte sagt någonting eller någonting sådär. Hon låg ju på sjukan. 80 bast var de med föräldrarna. Men gubben sa det att vi är så gamla så vi behöver inte pengar. Det är klart barnen ska ha. Ja, det är schysst. Ja. Jo, men jag menar, får de, vi säger kanske 10. Ja, klarar man sig ett tag. Ja. Men jag tänkte, vad fan, så gamla i 15 år alltså. Det är 100 000 i månaden i 15 år. Ja, du. Vad händer ifall de går bort då? Frys det där då? För många grejer gör ju det. Kan man ta ut cash istället? Men då får man inte så mycket. Mycket får man? Ja, det vet jag faktiskt inte. Nej. Det blir som man klarar sig i alla fall. Jo, ja. Jag skulle tro det. Ja. Man behöver någon... Kanske får 15 eller? Det är sant. Vad händer då? Ja, det är det jag tänkte på. Jo, men jag undrar om det inte är så. Ja. Men i så fall då ska man ju förlora på det och så ta ut. Nej, men de pengarna